Så här i juletider har svenska folket massor att göra. Att vara kränkt över några uteblivna sekunder av rasistiska stereotyper istället för att glädjas över att Disney skäms över sitt rasistiska förflutna. Det är ju tradition. Och den som inkluderar något i sin tradition gör det som en markering som vill säga att detta något inte får förändras. I traditionens namn vill Svenska kyrkan ha tillgång till grundskolebarnen och i religionens namn hyllar självaste påven en inte lite homofobisk politiker från Uganda. Eftersom ytterligare kommentarer är överflödiga tänker jag istället stänga året med en kort sammanfattning av vad vi har lärt oss under årets gång, nästan som en liten årskrönika. Om du är religiös finns en statistisk risk att du är okunnig om religion. En undersökning visar att ateister generellt sett kan mer om religion än religiösa. När det som använder ordet nyateist i syfte att förminska sin meningsmotståndare äntligen kommer till skott och definierar ordet, definieras ordet på ett sånt sätt att det inte är moraliskt försvarbart att inte kalla sig nyateist. Katolska kyrkan är besvärad över okkultismen i julkalendern. Fundera på den en liten stund, gärna i ljuset av deras insats för mänskligheten, en homofobisk organisation som motarbetar preventivmedel och systematiskt våldtar små barn, är faktiskt oroade över att Sveriges Television visar barnprogram med spöken. Om du ska vänsterprassla med din fru, låt inte hästen få veta, för han kommer att skvallra. Och just det, jorden går under igen. Den här gången är det allvar, för den här gången är det allvetande Maya-folket som gått ut med ett pressmeddelande, eller vad de nu har gjort. Vad är de nu förresten? Kanske att man planerade sin egen undergång för att slippa vara med om jordens. Jag vet ju inte hur undergångsprofeter resonerar. Jag tänker mig att de som överlever undergången kommer att leva ungefär som i filmen Mad Max från 1979, men funderar samtidigt på varför inte Maya-indianerna satsade på skyddsrum. Men om jag ska lämna det här året med en seriös kommentar om domedagsprofetior och religion, så vill jag låta den tragiska händelsen från 1997 då 39 personer tog sitt eget liv för att undvika en av jordens tidigare undergångar visa på att man gör tokiga saker på grund av de trosföreställningar man har, inte de man saknar.